Hallå hallå, det här var då Golfspanarna 13 på Youtube. Jag tänkte ta och visa er min lilla gamingstudio. Det är många som har frågat hur den ser ut och jag tänkte jag skulle visa. Det kan vara lite dammigt här nu och skitigt, men så här ser det ut i alla fall. Jag har två stycken skärmar här. Jag har en BenQ. Ja, ni ser, det är en glasskiva här så det blir jävligt dammigt här för att jag har pannrummet precis bredvid. Har funderingar på att flytta om här nere. Men vi får se. I alla fall, där har vi då en 22-tums BenQ. Och där har vi en, jag vet inte hur man säger det, men ja, jag vet inte, men där är i alla fall märket. Så ser det ut. Jag har även en HD webbkamera som jag fått av min syster. Den kom från Jula. Faktiskt riktigt bra. 250 kronor. Skärmarna kostar ungefär 1000 eller 1200 styck gav jag. Vi har även en annan grej här. Gunner. Gamingbriller då. Special Edition Call of Duty MV3. De ser ut så här. Det är ju borstat stål och sen så då står det Call of Duty på dem. MV3 på själva bågen. Så de har jag när jag sitter vid datorn faktiskt riktigt bra. Högtalarna har vi där och där. Och sen står då basen där. Så det är ett 2-1 ljud ifrån Creative. Musen har vi här. Ni ser här, vet du, spilt läsk eller någonting. Hur som helst, musen ser ut så här. En enkel men helt okej gamingmus som jag fick av min lillebrorsa. Joystick och gasreglage. Det här använde jag när jag spelade då Flight Simulator. Kostar 1300 spänn. Ni ser, den är riktigt jävla rejäl. Och man kan köra den åt alla håll då ju. Och så finns lite knappar och här är då gas. Gasar man iväg med då. Och bromsar in, stänger av motorerna. Det här är mitt nya tangentbord. fan heter det? Det ser vi där. Razer Black Widow Ultimate 2013. Oj, fäller jag ner här. Det var inte meningen. Amen. Så, och... Så. Hur som helst, det här är då ett mekaniskt tangentbord. Jag vet inte om ni ser det, men när det är mörkt så lyser det riktigt jävla mycket. Det är riktigt skönt. Headsetet som jag använder mig är ett Siberia V2 då, Steel Series. Riktigt nöjd med dem. Belysningen som jag använder här nu. Jag har bara en lampa som är inkopplad. Men... Det är två arbetslampor, 500 watt vardera, så det är 1000 sammanlagt. Här har vi min lilla gaming-maskott, en ryss. Går det dåligt så vet man ju varför, för att det är för att ryssar hackar. Så då sticker lite nålar den här jävlen. Här har vi då min mikrofon, en Mac Crypt. Helt jävla okej ljud. Jag har även ett popfilter som ska sitta framför så att man slipper den här blåsljuden och den skiten. Och här nere har vi då min burk. Genomskinlig sida, helt svart, inget märkvärdigt. Ja, där inne ser den då. Så det är så här min spelsida ser ut. Det är här jag sitter. Här, så. Där sitter Ghostman och spelar och streamar och så vidare. Där nere har jag en hel del gaming-grejer också. I övrigt ser rummet ut så här då. Lite tavlor. Den här fick jag ifrån en följare. WarC. Det var när jag spelade väldigt mycket WarC. Den där. Jag vet inte varför jag hängde upp den där. Men jag drack ganska mycket Wolf innan. Så det är därför den hänger där. Där har vi gästrum. Det är dubbelsänggrejer där inne. Här inne har vi då tvättstuga. Här har vi lite klocka och lite... det där är en hund som jag fick ifrån ett företag. De skickade en hel del grejer. Blommor, sen har vi då trappen upp.
Just det, kan visa här med. Jag tror inte ni ser det, men den här är tredimensionell. Så att det ser ut som att jag kan ta på händerna här. Den fick jag utav en kille. Tänker, why not? Stativ till green screen. Och där har vi green screenen. Det är en ihopfällbar då ju. Och sen är det även då kamerastativet som ni ser där. På den här bänken brukar gäster sitta. Den stolen och den bänken. Fäller man bara ner den här. Så har man ju då ett skrivbord här. Det ligger lite... Det är mina unga som har lagt leksaker där. Men sådär, funkar perfekt. Min brorsa kommer hit idag, Red Toy. Stannar över helgen, det är påsk nu. Här har vi då mina boxar utav World of Warcraft. Jag har bara fram till Cataclysm. Funderar på om jag skulle börja spela det igen, men jag vet inte. Ursäkta. Det här är en mycket skön människa. Det är en utav tidernas starkaste män. Samson kallas han. Till Joakim Samson 2013. Slår du han i armbrytning, då är du fan inte dålig. Han är ruskigt starkt. Han är som sagt en utav världens... en gång världens starkaste män. Så det har han skickat hem till mig. Stort tack, Mr. Samson. Han bor i Arvika. Han är norrman. Här har min syster, tänkte jag säga. Min kära dotter parkerat sin fyrhjuling. En eldriven. Tittar vi här borta då. Inget märkvärdigt. Där inne har vi pannrummet, som jag sa. Så ja, det kommer ut mycket aska här när man går in där. Så att, ja, damm och aska och annat skit. Här har vi ett pris som min kära farbror Niklas, a.k.a. Pysen. Han vann det här priset då. När han byggde den här bilen. Ni kommer alldeles strax att se en tavla på den bilen. Han har varit med i Bilspot ett par gånger. Och ja. Han var duktig, men tyvärr så dog han när han var 39 år. Tragiskt. En liten clowncykel. Den håller för mina kilon. Den är liten och den är stark och den är kul att cykla på. Här ser vi en liten mask. Jag vet inte varför jag samlar på så mycket grejer, men jag tycker det är nice att inreda. Tanken är att det ska bli mycket mer gaming-grejer här nere. Jag sparar på alla lådorna. Tyvärr har jag inga fler hyllor som jag kan ställa, men där ser vi då tangentbordet. Lite World of Warcraft-figurer. Vi har mitt grafikkort där bak, lådan, musen, headsetet. Ja. Men som sagt, tyvärr får jag inte plats med alla. Så jag har dem i ett skåp. Diablo-kartong, World of Warcraft-figurer, en jävligt snygg bok. Väldigt intressant. Här har vi ännu mer World of Warcraft-figurer. Går vi ner till hylla 2 så har vi The Sims. Och vi har lite fler figurer. Guest Pass, Euro Truck och lampa. Sen det här har vi då Energy Portion, där är blod. Ska du föreställa. Tycker sånt är väldigt kul att ha. Här har vi då olika mynt. Ni ser ju även då med dammiga fan. Jävla pannrum. Star Wars och sån här och något annat coolt. Krigsmynt. Det är lackerade guldmynt om man säger. Går vi ner en våning till så har vi då Flight Simulator, lite Nintendo tablettaskar i plåt. En gammal cool spegeltavla. Och sen har vi lite South Park och Movie Snacks. Superman har vi där och Nacho Chips. Går vi ännu längre ner så har vi Freddy Krueger. Coola tändare, jag tror inte ni ser det där kanske, men det är en drake på den. Här har vi en bok som är också väldigt intressant. Handlar också då om Hells Angels. Att en undercover polis infiltrerade väldigt länge utan att de misstänkte någonting. Och här har vi svampbob, fyrkant, en kniv och en väldigt cool hiphop-groda. Så det här är då... Sådana här grejer måste man bara ha i gaming
lokal. Den hatten köpte jag i Spanien. Ja, ah, just det. Viktigt här för fan. Buddha såklart. Den här är jag väldigt glad över. Kommer från Thailand. Så, jep. Bilen som jag snackade om innan och priset. Här har vi den. Den finns tyvärr inte idag, den bilen, för att av någon anledning så har den blivit såld och sen har inte de tagit hand om den, så den har blivit skrotad, så idag är den väl någon konservburk eller någon, ja, något sånt. Måsvingar på en Golf, det är nice. Och där är då min farbror. Den här bilden är ganska gammal, så ja, han såg inte ut så när han gick bort, men han är inte så gammal på bilden och han var inte så gammal när han dog heller tyvärr. Yes, här har vi James Bond 007 museum. En fribiljett. Och ovanför den så har jag då hängt en replika, en pluggad 9mm. Den är inte plast om man säger så. Den är jävligt tung och den är riktig så. Du kan ta ut magasinet och du kan även röra mantelrörelse då. Så ja, nej, men det är väl så här min gaming min lilla gamingkälla ser ut. Det är ju som sagt en källare, så att som ni ser golvet där borta, det är lite slitet för det är betonggolv. Jag har lagt in en matta, ställt in en blomma där och ja, allt för att det ska vara lite snyggt. Sen har vi förresten här uppe blå belysning. Och där borta har vi rosa. Kanske kan visa hur det ser ut när det är släckt här på kvällen. Man sitter och spelar, fast nu har jag ju den lampan tänd där borta med, så det ska jag kvitta. Vi ska se om jag kan släcka den jäveln också. Vi ska se, om ni bara lugnar er lite. Ja, ah, fan är kontakten. Där, så. Så här ser det alltså då ut på kvällen. Jävligt mysigt. Så då lyser den väldigt, väldigt blått. Och sen har vi lite rosa där. Och sen har vi då belysningen i hyllan. Sen har vi lite små fönster där. Med en liten blomma i. Och samma sak där. Och här sitter då jag. Nu ser ni tangentbordet med förresten. Och det är även belysning i mikrofonen som ni ser. Så. Och där nere ser ni datorn. Ja. Så. Det här var allt ifrån mig. Ghostman 113. Och min lilla setup. Som ni hör så är jag inte riktigt 100. Jag har varit förkyld och febrig i en vecka nu. Jag har inte haft feber i en vecka, men ja, jag har varit jävligt dålig. Ja, gillar ni det ni ser så glöm inte att kommentera och gilla. Och om ni inte prenumererar på min YouTube så får ni gärna göra det. För att det betyder väldigt mycket när ni gör det. Jag finns även på Twitch TV. Samma sak där, Ghostman 113. Klicka gärna in där och följ mig där. Så kanske vi ses i någon livestream. Jag brukar ha lite giveaways ibland med. Men nu tar jag och avslutar den här videon. Stort, stort tack för att ni har kollat. Och som sagt, glöm inte gilla min video. Ha en trevlig påsk allihopa. Hej då!